l'attendait sur la plage. Il regardait pour tuer le temps les cortèges ventripotents qui défilaient sur le rivage. Les vieilles tartinées de clair. Sur la plage, il regardait pour tuer le temps les cortèges ventripotents qui défilaient sur le rivage, les vieilles tartinées de crème, les quinquagénaires sans complexe qui mettent à nu pour leur harem leur anatomie babouinesque. Il n'y en avait que pour un moment. Elle arrivait dans un instant sur un panneau, un poisson chic.
min dörr och gå till bilen. Borta. Och vi är snart framme, så vi ska köra en bit i du. Ska du gå hit? Nej, vi ska gå till bilen nu. Kom nu. Sänka bilen steg för steg, först till normalläge och sen i bottenläge. Om vi börjar med bagageutrymmet så är det ju väldigt raka kanter på och väldigt högt i tak på grund av det förhöjda taket. På alla kombibilar går det ju att fälla ner så att man får ett väldigt långt lastutrymme. Och med lite god vilja går det faktiskt att ligga i bilen också. Platt så döljer man effektivt allt bagage man inte vill visa. Sol finns de här solskyddsgardinerna. Ska vi titta inne i bilen? Och sätet är mycket rymligt. Både här bak och där framme. Bilen är inte alls lika tokig som de har varit på tidigare Citroën-modeller. Smetan är ju ingen badrumsvåg längre. Facket för radion är dolt. Det finns ett myntfack. Hastigheten på fläkten är steglös. Och det finns en lampa som talar om någon dörr är öppen. Handskfack när man kan ha två. Centrallås och elhissar är standard. Och det funkar naturligtvis lika bra där bak.